Hej, det här är Pia Lepsund och nu är jag mitt emellan Björnbröder och Djungelboken här som är ute på Amazon. Och Björnbröder slutar med erbjudandet här klockan 15:57. Ni har fortfarande chansen att köpa den för mindre än 50 kronor om ni går in på amazon.com och tittar på Pia Lepsund och klickar på Björnbröder. Tar in den på Kindle-appen som ni får för fri. Och där är då e-boken, antingen på datorn eller på din smartphone. Klockan 16 så släpper vi Djungelboken e-boken då. Och att vi går ut med den här kampanjen beror på bland annat att det är höstlov och läslov. Men också att det är 40 böcker som vi har ute nu, Benjamin och jag. Han och jag har skrivit ungefär 8-9 böcker, men det är fyra som är tryckta här nu. De här två sista är på väg att bli tryckta. Så jag tänkte ta och visa lite grann. Det här är då ett bokomslag som jag har gjort då. Och sen är det Benjamin och jag som illustrerar den här boken. Och han berättar. Och det kommer till när han skypar med mig då. Så det var en gång en pojke som var ensam i en korg i djungeln. Och där har vi då Mowgli. En svart panter som hette Bagheera hittade pojken och kallade honom för Mowgli. Hon behövde få hjälp av vargarna att fostra upp honom. Och Bagheera bar Mowgli till vargen och sa: "Kan ni ta hand om Mowgli? Vi tar bara hand om vargvalpar, inte människovalpar", svarade vargarna. "Snälla, jag behöver hjälp", sa Bagheera. "Det går bra", sa vargarna, "om man tar bort vassa taggar från våra..." "tassar och leker med oss", svarade vargarna. "Jag hämtar honom när han blir större", sa Bagheera och gick. Mowgli lekte med vargarna och blev större. Bagheera sa till Mowgli att sätta sig på henne och ta svansen runt omkring sig. "Jag måste ta dig till människobyn, för det finns en farlig tiger, Shere Khan, som äter upp små pojkar", säger då Bagheera. Och här har vi en örn som måste vara med, som Benjamin har illustrerat. Det började bli mörkt och Bagheera sa: "Vi måste klättra upp i ett träd." "Jag kan inte", sa Mowgli. "Jag puttar upp dig", sa Bagheera. Bagheera passade på Mowgli medan Mowgli somnade. En orm ringlade sig närmare Mowgli och ville äta upp honom. Bagheera hoppade på ormen Ka. Mowgli vaknade och sa: "Jag är inte rädd för ormen. Vilka fler djur ser du på bilden?" Och här stannar jag då. Jag ser att det är en helt annan twist. Den här ormen Karl, blå med röda prickar, det är alltså från vår leksaksorm som Benjamin har ritat. En liten bebisorm där vid sidan om som har krona som han brukar ha på sina djur. Och där har han då känselspöt också av någon anledning som han tyckte att den här ormen skulle ha. Sen är örnen med där och strutsen är med där. Så det här var både exempel och lite grann om den här sagan. Och den kan du då få för mindre än 10 kronor om du köper den idag den 30 oktober klockan 16 ungefär svensk tid. Och det här håller då i sig ett antal timmar. Sen kommer en prishöjning på $1 för varje intervall, så du får ha lite koll. Passa gärna på och titta också på min hemsida www.plife.se. Och så önskar jag dig en trevlig helg. Hej då!